Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg dömer dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hör liksom... Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon var säker på att det var dem så... vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheid-rörelsen. Det var min tanke och det har jag trott alls sedan dess. I förra delen lyfte vi blicken och tittade på vad effekterna kan bli av att man inte en gång för alla avslöjar det propagandahjärntvättande som svensk MS-media har möjligheter till för att saluföra en saga. Ett hemsnickrat narrativ, som gjorde oss nya bok, där ännu en ensam galen gärningsman ska pekas ut för mordet på Olof Palme. Vi lyfte även in vissa politiska dimensioner, som vi framöver kommer att fördjupa oss ännu mer i. Om inte du som tittar börjar förstå hur mörkläggningen har gått till och fortfarande fungerar, efter denna genomgång och redogörelse, så tror jag faktiskt inte att jag, eller denna kanalen längre kan hjälpa dig. Beror det på mina bristfälliga pedagogiska kunskaper? Så får det vara så. Jag uppmuntrar dig då att sluta följa kanalen och ägna dig åt annat, mer för dig, givande i livet. Det finns nämligen alldeles för många som fortfarande ogillar mina videos, uppenbart ogillar innehållet i omröstningar och fortfarande skriver väldigt många nedlåtande och hotfulla kommentarer, som jag inte släpper fram offentligt. Framöver kan jag då helt utgå ifrån att alla dessa är rena mörkläggare. Nu gjorde vi klart att vi skulle återgå till serien om mörkläggningen, efter dessa fyra delar, men det tillkom så mycket ny information, som ur ett folkbildande perspektiv, behöver lyftas in som en förlängning av den stora kampanjen som trots allt just nu sköljer över oss, när den helt förväntade fasen med skendebatter, börjar ta form i olika forum. Så i denna del kommer vi att följa upp Jordås inhamring av hans sista bok om Palmemordet, genom att analysera och utforska vad som trots allt händer när Jordås äntligen börjar få lite kritik för det han lyfter fram. Det är nämligen då som allt vi redan gått igenom med Jordås långa instuderade minnesvandrande monologer om Christer A. och märkliga indicier faller som ett korthus. För någon som verkligen kan tolka vad som händer i dialoger och reaktionerna när två helt olika mörkläggande läger drabbar samman så blir det såklart julafton att dissekera i detalj. Jag talar förstås om drabbningen mellan Thomas Pettersson och Jon Jordås på bokmässan som nyligen kom ut som klipp på YouTube. Den som även statstelevisionens representant fick möjlighet att dirigera. Nu föregicks denna redan innan av ett samtal med Jordås och Klara Krantz. Och samma statstelevisionsdirigent, så det blir nog väldigt naturligt, rent kronologiskt, att vi börjar i den änden. För att inte fokusera på allt för många saker samtidigt, när vi försöker analysera innehållet, så kommer jag avsiktligt lämna Klara Krantz agerande utanför analysen denna gång. Har nyligen skrivit ett inlägg, i två delar på min kanal, vad jag anser om hennes fruktansvärt smutsiga parasiterande på sin egen farfar, som hon knappt kände, genom att måla ut honom som en sjuk konspirationsteoretiker. Med antydningar om att de som ifrågasatt de officiella sanningarna blivit sjuka av sig själva. Något som Klara nu gör, bara för att själv lyckas sälja någon narcissistisk navelskådande bok om hennes egna trauman i livet.
att som ättling smutskasta utan att lyfta fram och hedra Lars Krantz otroliga hängivenhet och engagemang för att Sverige skulle bli ett helt samhälle igen, kommer i alla fall jag aldrig att förlåta och menar att det troligen är det värsta jag någonsin varit med om. Så för er som är nyfikna på vilka belägg jag lyfter fram för att det faktiskt var så, hade Lars själv uttalat i sina utsagor och handlingar, så får ni gärna läsa inläggen själva. Vi kommer inte mer gå in på det i denna del, för att vi har så mycket annat att avhandla, och som ni säkert nu förstår av ordvalen, blir jag så otroligt upprörd över just detta parasiterande agerande, så jag själv har svårt att fokusera på det övriga innehållet. Så vi börjar med samtalet med Jordåse och Klaras bok, så kan vi kort bara nämna vem dirigenten i samtalet är, därför att i det första samtalet har han en otroligt stor roll. Axel Gård Humlesjö är säkert känd för de flesta för en mångårig medarbetare på Statstelevisionen. Lustigt nog Axel ännu en av de personer som knappt var född när mordet skedde. Någon som inte har det otroliga bagaget av att förstå hur stor denna händelse faktiskt var i Sverige på den tiden och kunde se och förstå hur tidigare generationer verkligen påverkades och led i samband med att hela deras samhälleliga och världsliga bild rasade samman en kall februarinatt 1986. Synar vi vad det står om Axel på Wikipedia blir det lätt att se hur han är helt inskolad i narrativet på Statstelevisionen. Redan tidigt var han delaktig i Miljöpartiets ungdomsförbund och har sedan varit på Statstelevisionen ungefär lika länge som Jordås har varit på Statsradion. Sedan ungefär 2010-talet. Han har även arbetat länge med Uppdrag granskning och det är kanske här som det blir tydligast, när han även varit inblandad i det som har med Palmemordet att göra. Som det står i texten. Gård Humlesjö låg i februari 2018 tillsammans med Bo-Göran Bodin bakom SVT-serien Fallet Christer Pettersson. Där hävdade Uppdrag granskning att bevisningen mot Christer Pettersson manipulerats inför rättegångarna om Palmemordet. Som alla nu kanske börjar förstå, efter att ha tittat på denna serie och förstår hur mönstret har sett ut, när man tidigare förberett en ny utpekad gärningsman genom att försöka minneshåla tidigare utpekade personer, så har Axel haft en otroligt viktig roll i det, när han var med om att lägga skulden för hela utpekandet av Christer Pettersson på en enskild polis, Ture Nessen. Precis det mönstret som redan tidigare genomförts, när Börje Wingren fick ta smällen för inte bara ett utpekande, utan till och med två. Både den galna österrikaren, redan under mordnatten, och sedan 33-åringen, Viktor Gunnarsson. Vad som avslöjar att Axels bidrag var en minneshålande aktivitet var att det därefter kommer det sedan länge planerade utpekandet av Stig Engström som gärningsman. Det var också samma år som Lisbeth Palme inte längre behövde stå till svars för sitt utpekande av Christer Pettersson eftersom hon avled hösten 2018. Om någon överhuvudtaget tror att Axel inte hade arbetat en längre tid med Palmemordet innan han var delaktig i minneshålandet av Christer Pettersson, så är ni otroligt naiva. Det var ett stort arbete och innefattade många personer och mycket arbete under lång tid. Så det är ingen slump att det är just Axel som sitter och dirigerar samtalet. Det är ingen slump att han har ingående kunskap om Palmemordet och mörkläggningen, alltså definitivt sedan 2017, men troligen många år innan. Avslöjande hör vi även Axel säga under samtalet att han känt eller träffat Jordås sedan 15 år tillbaka. Så, när det gäller själva samtalet, som nog många tycker är mindre intressant, för att det inte innehåller några konkreta uppgifter om Palmemordet och möjliga gärningsmän, så är det här ett fantastiskt samtal att använda för att folkbilda kring. Det är nämligen ett starkt och fruktansvärt smutsigt bidrag till världsmästerskapet i avsiktligt retoriskt hjärntvättande narrativ från Statstelevisionens dirigent. Vi kommer att återkomma till själva skendebatten med Jordås och Thomas Pettersson lite senare. Men tro mig, när jag säger att det som händer i det första avsnittet är det som gör att ni kommer att bli vaccinrade totalt mot framkrystade narrativ, förhoppningsvis för resten av livet. Om ni verkligen tar till er av vad som faktiskt händer här så kommer ni förstå hur alla vi har blivit och fortfarande blir bedragna av hemsnickrade narrativ regelbundet. Det här är nämligen skolexemplet på hur smutsigt som Statstelevisionen arbetar för att övertyga befolkningen om vad de vill få oss att tänka.
Så för er som verkligen är intresserade av att utvecklas och testa er själva i den utvecklingen, skulle jag rekommendera er att titta på samtalet en gång själva först, på det villkor att ni efter min genomgång om vad som händer, gör det en gång till. Då har ni en möjlighet att i alla fall förstå vilken skillnad som kunskap ger i hur man tolkar informationen och vad som händer. Tyvärr har jag ingen möjlighet att göra en reaktionsvideo där jag spelar upp delar av videon och kommenterar, eftersom jag redan har erfarenhet av flera att de anmäler saker till YouTube och hotar om nedstängning av denna kanal. Även om Otto tidigare har godkänt att man får återanvända vad som helst från hans videor, så litar jag inte på någon av dessa mörkläggare efter allt som hänt. Så den pedagogiska redovisningen får bli något trubbig, men det får vi helt enkelt leva med. Om ni nu själva har tittat på avsnittet och kanske skrivit ner några stolpar om vad det handlar om, så kommer jag nu berätta vad jag anser att det handlar om, som är så otroligt fruktansvärt smutsigt gjort, så klockorna på SAB stannar. För det första, så räcker det att titta på Jordos kroppsspråk under samtalet, för att se att han känner sig obekväm i situationen. Det är knappt Jordås under samtalet säger så himla mycket om sin bok, utan det handlar verkligen mest om Klaras bok om hennes farfar Lars Krantz. Det är också det som är temat, vilket dirigenten klargör redan från början, att samtalet inte ska handla om. Att det inte ska diskuteras några spår eller gärningsmän. Utan att det ska handla om det så kallade palmetraumat. Som man brukar säga, scenen ska först sättas. Så får Klara börja och läsa ur sin egen bok om vad hon gissar sig till, oavsett vad hon själv påstår, om vad som hände kvällen efter bion, i samband med mordet. Och det är nu här som det riktigt obehagliga börjar. Det är nämligen dirigenten som helt börjar styra vad samtalet ska handla om, och hur det ska vinklas. Märk väl att dirigenten har läst Klaras bok, och redan hittat precis vad han själv vill lyfta fram. Vilken röd tråd som kommer att löpa genom hela samtalet. Med Jordås som bollplank och Klara som den nyttiga idioten som utnyttjad målvakt för de retoriska smutsiga knepen. Det är nämligen nu som dirigenten börjar att bygga narrativet av Lars Krantz och det familjetrauma som han orsakade för Klara och hennes familj. Alltså att Klara är det oskyldiga offret av en sjuk person som grävde i Palmemordet. Något som påverkade familjen i generationer. Hur Lars blev besatt, att det började som en vanlig privatspanare, att det sedan spårade ur, in i konspirationer. Nu blir det alltså tydligt hur det kan bli att påverka andra negativt, när någon börjar gräva i Palmemordet. Även Jordås kliver in i samtalet, berättar om sin bok, men också bekräftar det mycket tydliga narrativet, som kommer att vara genomgående för samtalet, den kommande debatten, men också vad vi troligen kommer att få leva med en bra tid framöver. Den otroligt förenklade alternativen, antingen en ensam galning eller en konspiration. Kom verkligen ihåg detta, för att det kommer att hamras in framöver av alla de ensamma galningar förespråkarna. Allt annat än en ensam galning kommer vara en konspirationsteori. Som vi redan gått igenom så är det här ordet väldigt triggande, och vi kommer återkomma till det framöver. Men just nu fortsätter fokuset på samtalet och det narrativet som ska målas upp. Det är nämligen nu dirigenten fortsätter att bygga på vilka andra som har trillat dit i konspirationsträsket som varken Jordås eller dirigenten har gjort. Det är nämligen gubbar som har investerat mycket av sitt trovärdighetskapital i olika typer av teorier. Enligt dirigenten så höll de sig undan för att de inte ville bli en sån där palmegubbe. Otroligt smutsigt raljerande över alla de tidigare privatspanare som offrade så mycket för att sanningen skulle komma fram för vår allas skull. Vidare drar som vanligt Jordås sin lögnaktiga historia om att det var först på senare år han blev intresserad och att det mest var på fritiden. Lustigt nog nämner han även att Lars Krantz många tips finns i utredningen, utan att ens kommentera eller fråga Klara om vad Klara tror om de uppgifter som Lars grävde fram, om exempelvis att biobesöket var planerat redan minst en vecka innan mordet, eftersom Mårten sagt det till sina kompisar. Märkligt att inte Jordås lyfter viktiga uppgifter från Lars Krantz. Men det är när Jordås sedan dragit sin historia igen som det riktigt smutsiga och den mycket väl förberedda vinklingen kommer fram.
När dirigenten fortsätter på begreppet Palmetraumat, att det aldrig tar slut, att det påverkade Sverige som land och hur oskulden försvann. Att det blir ett nationellt trauma och en tid före och efter, hur man går ner sig och att det drabbar många oskyldiga i deras närhet, i slukhålet av Palmeteorier. Alla andra blir offer. Att det skapar en besatthet för alla de som slukas upp och att man skulle kunna göra en GMP för privatspanare. Förstår ni verkligen inte vad som händer här? Det handlar alltså bara om att förminska och idiotförklara alla de som gräver i Palmemordet och att de ska både förknippas och utmålas som att ha en koppling till en motsvarande GMP. Nu ska alltså den redan smutsigt felaktigt framtagna GMPn kopplas till alla ensamma sjuka privatspanare. Det här är så himla smutsigt och ruttet som det kan bli. Även Jordås blir indragen i den här vinklingen och får redogöra för sin redan tröttsamma vanliga monolog kring GMPn, om val av vapen och beteende, som bygger på samma felaktiga premisser som tidigare. Men dirigenten återkommer ännu en gång till samma frågeställning, vid kopplingen till privatspanarna. Ensamma galningar och ensamma privatspanare. Det här är vad man brukar kalla gaslightning av privatspanare. Vilket bara fylls på med argumenten att det leder till konspiratoriskt tänkande, att det ska fylla någon form av mening i jakten. Märk också nu på hur hela detta uppbyggda narrativet ska väva in den nyttiga idioten i samtalet, när Klara får förklara hur det här sjuka drabbade hennes farfar. Även om Klara ändå lyfter fram att Lars konkret blev drabbad med att han var med om saker på mordkvällen och sedan inte blev trodd, så sväljer hon allt dirigenten har lagt fram på guldfat, genom att bekräfta att det där med en GMP och privatspanare lät spännande. Dirigenten fortsätter såklart att fylla ut ännu mer med att det nästan skulle fylla en religiös upplevelse av mening hos de här sjuka privatspanarna. Att livet helt plötsligt har ett syfte, en uppgift. Förstår inte andra att det här nästan ska liknas vid extremism? Att det är utstötta sjuka som hittar meningen i sitt liv att gräva ner sig så de blir sjuka och drabbar andra i sin närhet. Här upplever jag att till och med Jordås tycker att den krystade kopplingen blir uppenbart smutsig och utpekande och nästan vill krypa ur skinnet. Då kliver såklart den nyttiga idioten in i samtalet igen med det uppenbart vinklade skuldbeläggandet att det är män som gör detta. Att hon som kvinna inte blivit drabbad. Dirigenten bekräftar det hela med att det är en gubbsjukdom. Han har fått målvakten och diskussionen precis där han har velat. Att det är män som gräver ner sig. Som skriver böcker. Den nyttiga idioten fortsätter och börjar väva in att det är en patriark som faller. Jordås kliver in i diskussionen och menar att han som ensamutredare hittar Christer A. som ensamvarg, när Holmer som social skulle ha letat ett gäng som låg bakom mordet. Det är så fruktansvärt naivt och uppenbart vinklat resonerat, så klockorna på Saab stannar. Dirigenten kan inte låta bli. Nu blir det fortsatt smutsigt argumenterande i att det fyller en funktion för privatspanaren. Det ska spegla en världsbild han själv har. Det fyller en viktig funktion att det ska bekräfta en världsbild av en själv. Sedan spårar det ju totalt när det smetas epitet som nynazism, högerextremism över privatspanaren och sedan avslutar med direkt anklagande med att varför inte bara släppa det? Vilken funktion fyller det? Jordås fortsätter att fylla på med att det är en krona i sekunden som utlöser det hela och sedan blir det bara följdkriser. Precis som att det är en sjukdom som har löst ut. Att det bara var spännande spår i Stockholmsnatten som gjorde att det blev mycket större än vad det egentligen var. Att det räckte med att clownen Holmer gjorde ett icke-trovärdigt intryck som fick allt att spåra ur och att det var Holmer som förstörde alltihop. Den nyttiga idioten fyller på och har funderat så mycket på om mordet fick sin lösning, men samtidigt påpekar hon att hon har väldigt låg fallenhet för konspirationsteorier. Vidare kommer den 110-procentiga garantin i att även mordförsöket på Trump ska dras upp i förbifarten. Och som vanligt handlade det om att det bara var en ensam galning och ingenting om att bevakningen av Trump på just det eventet fortfarande lämnar otroligt många frågetecken som håller på att utredas. Ingenting om att flera redan flaggat för att taket behövde bevakning. Att det föregicks av nekad begäran om förstärkning.
att de som blev inkallade bara fick en irrelevant kort webbaserad utbildning inför eventet. Hur så många i publiken varnade för skytten på taket utan att något hände. Men det spelar ingen roll. Det ska användas som parallell, för det är MS Medias hållning i frågan. Det blir ännu en ledande fråga till Jordås om hur paralyserad staten, eller Sverige var vid tiden, som Jordås såklart knappt kan svara på. Det är ju inte något som han har memorerat från sin Christer A-bok. Efter det anklagar dirigenten den nyttiga idioten för att skrivit en trojansk häst som ska lura in folk i Palmemordet. Men sedan handlar om en familjeberättelse och kärlekshistoria i romanform, vilket bara bekräftar hur hela boken har sålts in. Att det är just parasiterandet på sin farfars olycka och insjuknande i grävandet som var bakgrunden och motivet till att göra det. Varför inte bara skriva en familjeberättelse och nämna sin farfars öde i förbifarten? Men det räcker inte där. Sedan ska det fortsätta anklagas om att det ska börja handla om ärvda minnen, där trauman ska ärvas genom generationer. Det är klart den nyttiga idioten nappar på det, som knappt var född, knappt hade en relation med sin farfar, men ändå ska ha minnen från mordet. Det är så sjukt dumt så klockorna på Sab exploderar. Nu ska det handla om att hennes bok är som en medicin, att palmetraumat inte längre ska kunna ärvas, utan alla ska bli fria från det i kommande generationer. Och att den nyttiga idiotens bok nu blir ett motgift mot all den sjuka som privatspanare som fastnar i Palmemordet har dragit med sig och fortsätter förpesta närstående i generationer. Och den nyttiga idioten bara håller med, tycker det låter bra. Hur dirigenten sedan fortsätter in på manlig sjuklig besatthet. Jordås nappar direkt och lyfter fram hur många kvinnor som han kommer i kontakt med, som inte alls fastnar i konspirationer, som sjuka ensamvargar, och att kvinnor helt intuitivt förstår att det inte stämmer. Kan det verkligen inte bli mer tydligt att dessa två mångåriga statsmedia-PK-anställda självklart ska lägga skulden på vita, sjuka män och lyfta intuitiva känslostyrda kvinnoideal? Dirigenten nämner att han har 40 böcker av män och en av en kvinna. Den nyttiga idioten förförs totalt av uppmärksamheten och smickret och fyller på med det så otroligt naiva, varför klev ingen kvinna in och stoppade de här männen? Det lindas in i tiden, som att det var männen som bestämde då, som att det är tur att det inte är så idag. Allt summeras med att hennes farmor, offret, försökte, men det gick inte. Att farfar började misstänka mer i sin omgivning när han inte blev trodd. Vilket är just den tragiska delen i att han visste att han hade rätt i saker, men stångade sig blodig mot en mörkläggande palmeskenutredning och en misstroende omgivning. Så, om någon verkligen inte nu förstått vad ni varit med om, så har en nyttig idiots parasiterande bok använts för att förminska, idiot och sjukförklara alla vita gubbiga privatspanare som inte fattar att det bara var en ensam galning. Hur dessa privatspanare ska fulsmetas och gärningmannaprofileras som rena brottslingar. Som ska nynazistas och högerextremistas och som bara förstör för människor i sin närhet i generationer. Att helt oskyldiga barn och barnbarn blir drabbade som offer. Och att det nu som tur finns motgift mot ärvda minnen från att det ska fortsätta att spridas till kommande generationer. Och lyssnar vi bara på kvinnlig intuition, som direkt förstår att det inte var något konstigt med Palmeskenutredningen och de tidiga misstagen, så kommer allt bli bra framöver. Det ni precis varit med om är en tydlig lektion i hur statsmedias representanter bygger ett narrativ som bara har för avsikt att lyckas med detta uppdrag. Det var hela planen från början från dirigenten, och utförandet var väldigt lyckat. Hur mycket Jordås och den nyttiga idioten var medvetna innan får de själva såklart svara på. Men det finns ingen tvekan om att dirigenten lyckades leda samtalet helt dit han ville. Så nästa gång ni tittar på ett avsnitt av Uppdrag granskning ska ni vara mycket medvetna om hur vinklat reportaget är. Titta en gång till nu på hela avsnittet så ska ni få se hur styrt hela upplägget är. Jordås blir bara ibland inspelad som bollplank för GMP och annat, men mest är det den nyttiga idioten som får bli målvakt för dirigentens insinuerande antydningar och ledande dialoger.
Märk väl hur det innan en fråga ska sättas en scen eller beskrivas en färdig kontext för att leda in på en fråga som sedan nästan bara ska bekräftas eller fyllas ut. Svaret är inte intressant för nästa fråga, utan nästa fråga följer bara den förberedda röda tråden. Om ni inte har förstått problem med att kvinnor lyfts fram i denna sjuka inkvoterade era, när inte längre kompetens är det mest centrala, så blir det ett skolexempel på hur lätt det är att utnyttja en trädgårdsmästare som nyttig idiot i ett sådant sammanhang. En motfråga som kanske tydliggör. Hur tror ni det hade gått om inte trädgårdsmästaren varit med i samtalet som målvakt? Om det hade varit privatspanaren Lena Andersson som statsmedias representanter hade försökt utnyttja för sin fulsmetning av privatspanare och konspirationsteorier. Försökt fulsmeta med sjukdom, nynazism och högerextremism. Tror ni det hade fungerat? Så hela samtalet handlade knappt om ett Palmetrauma. Inte ens om ett familjetrauma, det var en ren fullsmetning av privatspanare. Något som sedan är helt insmort och upplagt, för att PR-lakejen sedan ska fortsätta i sitt fortsatta arbete med att benämna Lars Krantz som privatspanare och hans väg ner i kaninhålet. På vägen dit gör i alla fall han en enskild intervju med Klara Krantz. I den här intervjun kommer Klara i alla fall in på lite mer intressanta omständigheter om sin farfar. Här får vi i alla fall ta del av lite fler detaljer som suffleras av PR-lakejen. Vi får reda på att han hörde skotten, händelsen på bussen, att Lars fick reda på mordet, kunde identifiera en polis, medlem i den så kallade baseballligan. Att Lars försöker prata med Hans Holmér, att han tar kontakt med busschauffören själv. Det är även i denna intervju som det självcentrerade navelskådande barnbarnet själviskt anklagar farfar för att inte ens vara intresserad av henne, utan helt uppslukad av mordet. Precis som jag tidigare skrev i ett inlägg på kanalen, så har Lars själv sagt att han inte förstod hur Sverige skulle kunna bygga vidare på det här samhället innan mordet var löst, och att det är helt tokigt att det inte blivit löst. Att det är ett sår som inte läkt. Det är precis samma uppfattning som jag har. Men det framkommer också fina konstnärliga sidor hos Lars om hur han hittade och samlade på saker på stränder och byggde konstverk av. Något som också talar för en kreativ och utvecklande person, vilket säkert också spelat roll i hans senare öde kring mordet. Självklart ska den nyttiga idioten sammanfatta det hon nu varit med om i att allt som hände direkt efter mordet bara handlade om hur lamslaget och kaotiskt allt blev. Att det inte alls behöver finnas någon bakomliggande konspiration bakom för det. Den totalt hjärntvättade nyttiga idioten instämmer såklart i att Christer A. är den mest troliga gärningsmannen. Vilket PR-lakejen blir så förvånad och glad över. Som om det bara skulle handla om vem folk tror ska vinna en vanlig tävling. Så även om det kommer fram lite fler faktiska detaljer under denna intervju är det exakt samma tema som fortsätter från samtalet med Jordås. Men varför envisas den nyttiga idioten med att kalla sin egen farfar för en tidig privatspanare och som sedan blev konspirationsteoretiker, som till och med sågs som den som startade polisspåret? Vad är det för uppgifter och detaljer som kan ha lett honom in på den vägen? Hur gick det till? Har verkligen Klara försökt förstå vad som hände sin farfar, eller har hon bara utnyttjat honom och Palmemordet för att sälja fler böcker? Någon större kunskap eller fördjupning i Palmemordet verkar ju lysa starkt med sin frånvaro. Och det är precis här som vi behöver gå till botten med omständigheterna. Det finns säkerligen de som är mycket provocerade av mina formuleringar och epitet som använd på ett möjligt elakt och hårt sätt. Men det finns en mycket saklig grund för det, som alla självklart inte behöver hålla med om, men som jag i alla fall råder alla att fördjupa sig själva i. Så, om någon tycker att min kritik mot Klara är elak och provocerande, så ska jag här förklara varför. Även om jag inte läst Lars Krantz bok, inte grävt ner mig i alla uppgifter, detaljer eller vad han varit med om genom åren, så har jag i alla fall gått igenom Lars redogörelse som han själv lämnade till juristkommissionen. Det är bara att konstatera. Det är ett helt fantastiskt dokument.
Det är precis en sådan redogörelse som kommer att vara en del av det manus till den filmen som någon gång kommer att göras om alla de som kämpade för att få fram sanningen bakom Palmemordet. Alla de som drabbades, slogs och stångades mot den mörkläggande Palmeskenutredningen. Redogörelsen är både väldokumenterad. Innehåller ärliga beskrivningar av vad som hänt honom och andra. Hur Lars själv anser att han blivit utsatt för ett psykologiskt experiment. Att han inte blir trodd eller lyssnad på. Hur han själv anstränger sig för att söka upp busschauffören, bli vän med honom och reda ut precis vad han blivit utsatt för att verkligen få klarhet i vad som händer. Hur han stämmer av uppgifter som används emot honom. Hur han kräver att en vän ska vara med vid förhör, men nekas. Allt som Lars är med om är alltså väldigt avslöjande för en mörkläggande Palmeskenutredning. Det finns alltså inga som helst tvivel om att Lars drabbades av en manipulerande Palmeskenutredning som gjorde allt för att ifrågasätta, vifta bort, idiotförklara alla uppgifter som Lars bidrog med. Hur identifieringen, som Lars till och med skrev om i boken och råkade illa ut för, självklart stämmer till pricka. Men att det såklart inte var mördaren, utan en person delaktig i kvällens övning. Hela Lars redogörelse ger bara ytterligare belägg för att det var en mörkläggning som började redan kort efter mordet. I kombination med förvanskade vittnesförhör, ointresserade eller anklagande förhörsledare och alla andra märkligheter som kantat utredningen under hela tiden, är det istället Lars uppgifter man måste utgå ifrån. Det är precis här som man kan ha en medmänsklig förståelse för hur den kreativa Lars börjar se märkliga mönster i allt som händer honom. Att han sedan inte blir trodd i allt detta får såklart sina naturliga effekter när det är han som frisk från början blir indragen och drabbad av en oförklarlig mörkläggande Palmeskenutredning som gör allt för att idiotförklara honom som konspiratorisk. Och det är verkligen här som den nyttiga idioten inte alls kan vara stolt över sitt grävande. Sin förståelse för sin farfars erfarenheter och det öde han mötte. Istället väljer hon att måla ut honom som en sjukling som blev helt uppslukad av sitt sanningssökande och därför inte brydde sig om sitt barnbarn. Som svepte in sig i sin drabbade offerkofta utan ens reflektionen att det var det här som Lars kan ha tyckt varit det viktiga för honom i livet, som en väg framåt i samhället för hans barnbarn. Hade bara Klara kontrollerat denna redogörelse med någon med kompetens som kan göra en rimlig utsagianalys, hade hon kunnat fått en helt annan uppfattning om sin farfar. Hur det faktiskt gick till när han blev sjuk. Att det är en helt naturlig och rimlig händelseutveckling i den kontext som han befann sig i. Något som Klara hade kunnat arbeta vidare med i resten av Palmemordsmaterialet om hon varit intresserad av mordet. Så oavsett om det är självcentrerad navelskådande inskränkthet eller ett förblindat sjukligt bekräftelsesökande behov, så är det helt förkastligt att ta denna väg. Det finns alltså inga tecken på att hon verkligen har försökt förstå sin egen farfar. Det finns inga tecken på att hon försökt förstå Palmemordet eller allt det märkliga som hennes farfar var med om kring mordet. Det är just därför som det bara går att konkret konstatera att Klara har parasiterat på sin egen farfars mycket tragiska öde som hon knappt kände för att sälja uppdiktade böcker som ingen annan annars skulle köpa. Det är därför som det i hennes fall är mycket smutsigare än alla de som i alla fall har ett mörkläggande motiv som parasiterar på mordet för egen vinnings skull. Som i alla fall inte hänger ut släktingar som inte längre kan förklara och försvara sig. Det är därför som Klaras bok, hennes vinkling och totala feltolkning av hennes fars erfarenheter är så skamlig. Och alla som bidrar ekonomiskt till den och Klaras fortsatta predikningar och fulsmetningar av privatspanare är delaktiga i det. Så, hoppas ställningstagandet här i alla fall konkretiseras, om någon tycker att jag är elak och uppfattas som provocerande. Försök fokusera på det sakliga innehållet i vad jag lyfter fram. Ta till er av er egen uppfattning när ni tittar själva på samtalet, så kommer ni till slut förstå varför jag är så direkt och hård. Lyssna själva på ordvalen, antydningarna och vem som faktiskt kommer med begreppen och epiteten första gången. Vem som sedan håller med varandra. Om ett svar som kommer leder till en naturlig följdfråga, eller om nästa fråga ignorerar svaret och följer en redan bestämd röd tråd.
Det här är verkligen folkbildning på hög nivå nu. Men som trogna denna kanal så hoppas jag att ni nu börjar förstå att det inte är en slump att min utredning har avslöjat saker som ni aldrig hört tidigare. Vill ni även försöka förstå mig, i min kontext, så är det såklart precis sådana som mig, allt det här handlar om. Det är mig som privatspanare, de fulsmetar och försöker sjukliggöra. Och det är en av de viktiga uppgiftslämnarna Lars Krans olycka i sitt grävande, som de hånar, förminskar och sjukliggör. När det är en sjuklig mörkläggande Palmeskenutredning, som det egentligen handlar om. Nu är såklart problemet för dessa personer, att jag är vaccinerad mot allt detta, genom att jag både vet vad som hände kring Palmemordet, men jag förstår också precis vad de håller på med. Det är bara det som jag försöker att dela med mig av. Så, om någon har några som helst synpunkter på denna genomgång, så får ni gärna kritisera sakligt och konstruktivt på ett ödmjukt sätt, så ska jag försöka dela med mig mer av hur jag går tillväga och arbetar i mina analyser. Då hela detta avsnitt gick åt till det första samtalet, kommer vi i nästa avsnitt på ett liknande sätt gå igenom den så kallade drabbningen mellan utpekarna för de två olika ensamma galningarna. Det blir även det, en fördjupning i folkbildningens tecken.